Dahl får inte med spucken för rensning och Forsberg i mål! Det är 4-0! Här ser du den stora skillnaden på powerplay-spel när det gäller Västervik som var sämt i serien och HV som har så många skickliga spelare. Denkers utvisning, Wessel, Forsberg i mål! Det är 7-0 och Fredrik Forsberg är 2-målsskytt. Alltså man måste ju beundra den här karen hur han hela tiden tittar ner. Nu kommer Fredrik Forsberg mot Olofsson. Olofsson, han hittar en lucka, Fredrik Forsberg, och lyfter in 1-2. Han är totalt iskall den här killen. Han väntar och väntar och väntar och väntar. Och från nästan ingen vinkel alls så sätter han öppen i nätet. Wessel. Otala på andra sidan. Bertov som passar till Forsberg och det är vackert och det är 3-0. Han fick Forsberg göra poäng här. Ja, det är ett underbart snyggt hockeymål. Vi såg den här öppningen med långa, långa passet över centrallinjen. Det var oerhört fint, men att Bertov är så osjälvig. Ja, sett ut så här i nära på 2 minuter nu. Tyler Wessel då med nästa skott räddas av Olofsson. På returen så är det 3-0. Fredrik Forsberg. Nu är Fredrik Forsberg straffskytt mot Volden. Forsberg är kylig och gör mål! Det är 5-2 för HV71. Vi har sett den där straffen tidigare. Elegant och han är så kylig i de där lägena. Wessel. Försöker få igenom den där. Den landar hos Fredrik Forsberg. Och han hittar alltid någon vinkel att göra mål på. Till utvisning faktiskt. Här kommer Fredrik Forsberg. Letar och hittar nät! Ja, vi pratade om att han kan det där med målskytte Fredrik Forsberg. Nu hittar han nät och det är 1-0 för HV71. Halvminuten kvar i powerplay-spel för HV. Powell. Den passningen är utsökt till Shinkarok som träffar stolpen. Han träffar stolpen. Shinkarok igen till Forsberg som träffar mål däremot. Stolpe in och 3-0. Där kommer igenom spelet och då är det mål. Då är det mål. Det är Fredrik Forsberg som gör sitt tredje powerplaymål i den här matchserien och utjämnar matchen till 1-1. Ja, det är ett otroligt fint hockeymål och den här killen han har klinit. Kan få en chans. 40 sekunder kvar i spelformen när Wessel får skottmöjligheten. Han söker passning mot Törngren istället och så returen upp i ribban ifrån Forsberg. Wessel, Törngren och sen framför mål mot Mattsson som går omkull. Fredrik Forsberg hade det här skottet. Som ser ut att vara i mål. Ja, det där vi ser det från de här bilderna. Visst är det där mål? Visst är det mål? Den är i mål. Det här... Det är väl det de blir uppmärksammade på nu naturligtvis. 9.38 på klockan har vi ett mål för HV. Mål för HV, Fredrik Forsberg, han gjorde mål även i Johansson som är där, Wessel, den passningen är fin över till Forsberg och då är det 2-0. Den där killen är ju guld värd. Fredrik Forsberg med sitt andra mål i matchen, sitt andra mål i powerplay i matchen dessutom. Han har nu gjort 6 mål mot Björkskottet. Forsberg, Billins, Wessel, söker pass in mot Forsberg, då är det mål! Då är det mål! HV71 är tillbaka i SHL! Hattrick, hattrick! Fredrik Forsberg med sitt tredje mål i powerplay för HV71 avslutar den hockeyallsvenska finalen och HV71 är tillbaka i landets högsta serie igen.